Då så. Tack så mycket för att jag fick den här inbjudan och berätta lite grann om mina bedömningar eller om hundsektorn. Och som ni hörde då att jag sprungit här i korridorerna sedan mitten på 80-talet. Många av er känner jag till här och vi har haft olika projekt tillsammans under årens lopp. Men jag ska börja lite grann och berätta. Om vi tittar då på registrerade hundar och deras härstamning så utgör det, om vi tittar globalt, är det bara 10% av världens hundar. Så 90% av världens hundar är gatuhundar eller med okänd härstamning. Och det är globalt mycket ojämnt fördelat och det är varierande regelverk och registreringsförfarande för de hundar som är registrerade. Tittar vi på vårt land så har vi 780 000 hundar i Sverige. Det var den senaste undersökningen vi gjorde tillsammans med bland annat Jordbruksverket. Vi har gjort det med regelbundenhet. Och man kan se då att sen egentligen 70-talet så har vi en ganska stabil nivå. Vi brukar ligga kring 800 000 hundar. Ibland har varit ner mot 750, men sällan över 800 000. 13% av Sveriges hushåll har hund. Och ju mer ut på landet, ju mer norrut, ju mer hundar har du per hushåll. Och ju mer centralt och ju mer i storstadsområdet, ju mindre hundar. Vi har 400 hundraser internationellt, varav drygt ungefär 300 i vårt land. Och sen vi blev medlemmar i EU så tog vi också bort karantänerna. Så har det kommit in ungefär 100 nya hundraser i vårt land. 13% av svenska hundar är blandraser enligt deras ägare. 2/3 av Sveriges hundar som föds registreras och får ett stamtal från Svenska Kennelklubben. Svenska hundar är välförsäkrade. Ungefär 80% av våra hundar har vi en veterinärvårdsförsäkring. Blir gamla, kastreras, steriliseras allt oftare från att varit, som kanske många av er känner till, att det var förbjudet ganska länge. Togs bort för ungefär 20 år. Så ser vi nu att ungefär 1/4 av våra hundar är kastrerade. Vi tycker från Kennelklubben att det är en olycklig utveckling, men det är en utveckling som vi ser och tyvärr liknar allt mera USA och delar av Europa. Vi köper våra hundar från våra uppfödare och det omplaceras väldigt sällan hundar i vårt land. Vi använder hundar till väldigt många olika verksamhetsområden. Tittar vi då på vad som hänt de senaste 25 åren så vill jag lyfta fram några saker. Att hobbyverksamhet som vi har haft väldigt mycket utvecklas till nya yrken. Och lite grann som ett exempel så bildades också djurbranschens yrkesnämnd 2008. Där sitter vi då 13 olika företrädare från olika delar av branschen. Det är till exempel försöksdjur, det är då universitet och AstraZeneca och motsvarande. Zoobranschen, det är veterinärbranschen, det är djurparker. Jag brukar säga att alla djur som inte är inom lantbruket och häst organiseras inom då djurbranschen. Och där är vi en kanal mellan skolan och vet du nu, branschen. Vad vi säger, och syftet är att från skolvärlden, och då är framförallt vår fokus väldigt mycket idag är gymnasieskolan och yrkeshögskolan. På högskolan och på den här skolan så är det mer tydligt. Men framförallt på gymnasieskolan så går det ju idag flera hundra elever varje år som har sitt syfte att fortsätta sitt yrke inom sällskapsdjursbranschen. Och vi vill ha ut duktiga människor som är direkt anställningsbara. Det är mycket det vi jobbar med. Det är allt större utbud av tjänster till oss hundägare. Våra hundar äter idag i princip i huvudsak industritillverkad mat. Veterinärbranschen har gått från en- och fåmansföretag till idag stora veterinärkoncerner. I Sverige kan man säga att det är två koncerner som äger hälften av branschen. Och det har skett på knappt 2 år. Hund används allt mera i samhällets omsorgsverksamhet. Assistanshundar, vårdhundar av olika slag. Och för några år sedan så tittade lite grann på vår bransch så gjorde vi en inventering och vi fann ganska enkelt att ungefär 5 000 företag finns i vårt land som sysslar med sällskapsdjur. Ungefär 15 000 yrkesverksamma, hel eller heltid. Del eller heltid. Och då var ungefär omsättningen 10 miljarder. Foder och veterinärvård är de två stora, men också andra tjänster som växer. Tittar vi på Kennelklubben så fyller vi år 125 år. De flesta kennelklubbar i världen bildades vid den här tiden, slutet 1800-tal, början 1900-tal. Vi är 300 000 medlemmar,
ungefär 40% av Sveriges hushåll som har hund är medlem i organisationen. I början när du har köpt valp så är det 80-90% och sen efter några år så tyvärr väljer många att inte längre vara medlemmar. 16 000 uppfödare. De absolut flesta föder upp en eller mindre än en kull per år. Så att det är väldigt mycket en hobbybaserad. Vi har väldigt få uppfödare som föder upp mer än 10 valpkullar per år. Vår organisation är klubbaserad. Vi består av ungefär 1000 klubbar. Det är i princip det mesta av den organiserade hundsporten är medlem i den svenska kennelklubben. Ska vi jämföra med något annat så kan man ta Riksidrottsförbundet. Så vi driver, vi har Bruksundklubben, det är Terjeklubben, det är Uppsala läns kennelklubb. Och de heter väldigt många. Vi registrerar ungefär 55 000 valpar per år, vilket är ungefär 2/3 av de valpar som föds i vårt land. In till kennelklubben så kommer ungefär 50 000 veterinära resultat. Det är där vi driver våra hälsoprogram. Mycket är då inom bilddiagnostik, höfter och armbågar. Men även andra hjärtundersökningar, ögonundersökningar och motsvarande. Vi är väldigt aktiva med våra hundar. Vi har mer än 300 000 starter på våra olika typer av tävlingar. Och på vårt kansli finns det lite över 70 anställda. För att, jag tänkte nu ta en lite längre stund här lite grann kring avel och uppfödning inom dels SKK och vår sektor. Lite grann baserat på att 2/3 av alla hundar som föds är inom vår organisation. Och väldigt mycket av den ska organisera hundsporten, det är väl nog 99%. Så jag tänkte ge en liten bild hur det ser ut. Det här. Som de flesta känner till då, så hunden härstammar från varg. Och för kanske 15 000 år sedan eller mer, det här diskuterar ju forskarna, men vi brukar åtminstone säga 15 000 har man ju hittat utgrävningar. Så då, från och med där kan man, men det visar påstå att det är ännu äldre. Så skildes ju då hund ut och utvecklades ju då på olika delar när den spreds ut över världen i olika hundtyper. Och rasbildningen, det idag vi känner som hundraser, tog sin början på allvar i slutet på 1800-talet. Så den är en relativt ny företeelse, ungefär 100-150 år. Tittar vi på hundar så är det en uppdelning som ni hörde då, ett stort antal hundraser, 400, det är alltså med slutna stamböcker eller homogena stamböcker. Vi har många små populationer och subpopulationer. I de här raserna så utvecklas det åt olika håll vad man vill syssla med sina hundar åt. Det är väldigt mycket en hobbyverksamhet, åtminstone i vårt land. Det är enskilda uppfödare stort inflytande, olika intressen, avelsmål. Linjeavel och inavel har traditionellt använts fram till, kommer återkomma till det lite grann, men framför 80-talet kan man nog säga. Det är begränsad användning av AI, men vi använder ganska mycket importer och exporter. Ungefär 5% av våra hanar används i avel, ungefär 10% av tikarna. Och det har varit en överanvändning av enskilda avelsdjur, framförallt på hanesidan. Och på tiksidan är det inte lika, eftersom vi många år har haft maximalt 5 kullar för en tik. Tittar vi i vårt land här, så på de 300 raserna så är det 25 raser har 500 registrerade valpar per år. Det innebär alltså någonstans mellan 5 och 10 000 hundar. Så det är få hundraser som vi har många av. Ungefär 100 raser så har vi då mellan 100 och 500. Och då, som ni ser, de absolut flesta så är det ju då mindre än 100 registreringar i vårt land. Och det innebär att huvuddelen av hundpopulationen i de här raserna finns inte i vårt land, utan finns i andra länder. Våra uppfödare, och som vi baserar väldigt mycket av vår avel, det bygger från Europarådets kommission om skydd av sällskapsdjur ner genom djurskyddslagen, djurskyddsförordningen, Jordbruksverkets föreskrifter. Sen kommer vi ner grundregler, våra ras- och specialklubbar, och sen är enskilda uppfödare och deras bedömningar. Från att vara då väldigt generellt så blir det mer och mer detaljerat. Så. Och där samlar vi lite grann i olika. Jag tog med mig, om ni vill läsa kring avel, så finns det den här, vår avelsbroschyr. Den kan man tanka hem från vår hemsida skk.se. Där kan man läsa väldigt mycket om olika
delar vår avelspolicy, våra på de olika hälsoprogrammen och material som vi på olika sätt sprider till våra uppfödare. Avelspolicy som är vårt så att säga policydokument. Det är att avel av rashundar ska vara målinriktad, långsiktig och hållbar. Den ska ske enligt gällande lagstiftning och våra grundregler. SKK, som då är Svenska Kennelklubben, och specialklubbar. Jag kan väl ta lite vad gäller specialklubbar och rasklubbar. Så att han, om det inte, vi har en regel då som säger att alla raser har en klubb. Och vi tillåter bara en klubb per ras. Till skillnad mot en del andra länder som kan, där kan man ha 10 cheferklubbar eller 10 pudelklubbar. Men i vårt land så tillåter vi inom vår organisation bara att det är en ras. Så att man måste inom klubben komma överens. Och det gör att det kan ta lite längre tid ibland innan man har liksom överens och diskuterat. Men det är inte så att det blir så att är man inte överens så bildar man en ny klubb. Och sen bildar man en ny klubb. Och sen så har man egentligen ingen riktig ordning. Så det har vi styrt upp väldigt länge sedan att vi våra stadgar. Så att alla raser har då en rasklubb. Sen raser som är då snarlika, terrier, de är som organiseras inom Svenska Terrierklubben. Om vi tar Terrierklubben som ett exempel så har vi 30 rasklubbar inom terrier. West Highland, Variety, Airedale Terrier och motsvarande. Och de här samordnas sen inom Svenska Terrierklubben. Vi har motsvarande på älghundar och Spaniel Retrieverklubben och andra klubbar. Och där gör man mina rasbildning, rasutveckling och rasvård. Och det är lite grann i olika faser då. När vi får in en ny ras så är det mycket då rasbildning. Och sen är det rasutveckling och rasvård. Det är ju framförallt när vi har stora populationer och ser till att vi har friska och sunda. Och det är mentalitet, hälsa, exteriör, nära släktskapsspårning och överanvändning. Det är så här frågor som vi hela tiden kommer tillbaka när vi diskuterar med våra uppfödare. Och även motverka avelshinder mellan varianter. Det har funnits en tradition eller en utveckling om man går tillbaka till att man har delat upp raserna allt mindre. Man skiljer på hårlag, man skiljer på färg, man skiljer på storlek. I botten är ändå fortfarande samma ras. Och här försöker vi på olika sätt hindra eller lösa upp den här typen. Och vi jobbar då, som jag sa, att vi har 1000 klubbar. Och många klubbar har ju sen regionala klubbar där man uppdelar beroende på hur stor rasen är, så kan man ha allt ifrån ett nationellt ansvar till att man uppdelar det i kanske 25 olika län eller distrikt. Alla raser har fått ett delegerat rasansvar, så väldigt mycket av det sen praktiska arbetet ligger sen nere på rasklubbar. Så när vi träffar till exempel er här uppe på SLU så kommer vi, men vi har nästan alltid med oss vår rasklubb. För det är därför det finns den detaljkunskapen. Avelsfunktionärer och styrelsen ansvarar för frågorna. Man utser avelsråd och motsvarande. Och man tar fram avelsstrategier för sin eller sina raser. Och då, just de här våra specialklubbar, de har man då mer ett övergripande för en rasgrupp. Och sen är på rasklubben man in på detaljer. Tänkte då presentera först två personer som kan vara bra för er att veta, som är för oss väldigt viktiga personer. Sofia Malm, jag lånar hennes bilder. Hon är just nu tillförordnad chef på vår avdelning av hälsa, men hon är också en placerad forskare. Så att ungefär halvtid så sitter hon här uppe och halvtid hos oss. Vi avlönar henne. Men hon är en väldigt viktig länk för oss när vi närmar oss SLU på olika sätt. Åke Hedhammar, som de flesta av er känner, han har ju varit och är fortfarande nestorn. Men som sagt, han håller ju på att bli lite äldre. Så att, och han är fortfarande viktig, men Sofia tar över mer och mer. Så att väldigt mycket av när vi kanaliserar frågor upp mot SLU så kanaliseras det genom då Sofia som liksom här kan hitta rätt personer i institutioner och prata med rätt personer. För det är, när man står... Jag sitter i Stockholm och inte så långt, men det är inte helt lätt att hitta ibland i den här organisationen. Så dessutom organiserar jag om det ibland också så att vi, och byter namn på personer. Så att, vill ni ha kontakt med SKK eller vill diskutera frågor, sök kontakt med Sofia. Så, liksom, så hjälper hon liksom in och för upp frågan i våra organ.
Men avdelning av hälsa, det är 8 personer. Vuxit ganska kraftigt. Det är allt ifrån Sofia som vi anställer, hon är disputerad här. Så att när hon var klar med det så anställer vi henne. Sen har vi agronomer, ett par stycken som har kommit härifrån. Vi har djursjukvårdare, som kanske inte är här men Skara. Och sen har vi kanslipersonal som där vi sköter på olika sätt. Och det är den avdelningen som har övergripande ansvar för kring avel, hälsa och mentalitet. Fungerar som en länk mellan myndigheter, forskning. Och forskning är väldigt mycket Uppsala och Stockholm-klustret. Vi har väldigt mycket av vår forskning som kanaliseras genom det här klustret. Om det är här uppe, SLU, SVA, Uppsala universitet eller KI, Karolinska eller KTH. Men vi satsar en del pengar i andra delar. Köpenhamn, Oslo, veterinärhögskolor. Hjälper våra ras- och specialklubbar, utbildar avelsfunktionärer, registrerar de här 50 000 resultaten. En del sker dessutom bedömningar centralt. Vi har ett par veterinärer som då kontrakterar, Åke som ni har, det är en av dem. Vi har ytterligare ett par stycken, 4 är väl nu tror jag. Vi ska snart anställa dessutom en veterinär. Och vi administrerar SKK Agras forskningsfond som årligen delar ut ungefär 5 miljoner. Som vi använder en del av de pengar som kommer från försäkringspremier och vi förvaltar en del stiftelser som där alla medel ska gå till forskning. Och där Uppsala grupperingar, om man säger, brukar ta en ganska betydande del. Dock långt ifrån allt. Och Agra och SKKs forskningsfond, den jobbar också med katt eftersom Agra har då verksamheten med katt. Så man kan ungefär säga att 1/4 går till katt och 3/4 går till hund. Och det baseras lite grann på premiestorlek. Vi älskar förkortningar som många andra. RAS-specifika avelsstrategier. För lite mer än 10 år sedan beslöt vi då att alla raser ska ha en ras. Det tog ungefär 10 år och den processen, och det bygger lite grann den här demokratiska processen. Mycket bråk kan jag säga. Vad är viktigast och hur ska vi prioritera? Och det här gäller ju att ha, kanske inte alla med sig, men definitivt majoriteten med sig. Och sen får man ju sätta ner foten så att nu är det här som gäller. Och våra ras revideras vart 50 år. Det är ett styrdokument som vi har för vår verksamhet på våra rasklubbar. Och vi använder det också i prioriteringar när vi kommer in på olika typer av regelverk. SRD, särskilda rasspecifika domaranvisningar. Det är inte, de senaste 5-10 åren så har det kommit upp väldigt mycket fokus. Alltså vi har i allt för många raser så har vi en utveckling där exteriöra överdrifter har blivit gått för långt. Kort har blivit för kort och stort har blivit för stort och långt har blivit för långt. Och ja, ni känner väl till det. Och här har vi en väldigt fokus på våra domare. Det är att se till att hälsa är hela tiden en prioritering. Vi började projektet väldigt mycket med nationellt. Och i år har vi gått upp till nordiskt. Så har vi en nordisk gemensam syn. Och där har vi pekat ut ett knappt 40-tal raser där vi ber domarna vara extra observanta på vissa specifika exteriöra överdrifter som måste tas tillbaka för att det påverkar hundars hälsa negativt. Motsvarande program finns i andra delar i Europa. Frankrike har sitt, Holland har sitt. Men det bygger väldigt mycket på en påverkan för att se till att de här hundarna inte vinner och sedan när jag går in i aveln. BPH, beteende- och personlighetsbeskrivning, hund, utvecklas i mycket nära samarbete med forskare här uppe på SLU. Där vi beskriver hundarnas beteende och som också har blivit mer och mer i vårt samhälle att vi har socialt bra hundar. Det här är 3 huvudområden som den här avdelningen jobbar mycket med. Och tittar vi på våra ras så kan den delas in i 3 delar. Det är då en historisk bakgrund och utveckling. Om ni kommer tillbaka, kom ihåg de här bilderna. Det vill säga att för många, många raser så är huvudpopulationen inte svensk. Och då är det bra att veta hur ser den ut i andra delar av världen. Vad har den sina historiska rötter? Och vad har den med sig in när den kommer in till vårt land?
Det är en nulägesbeskrivning. Försöka göra den så objektiv som möjligt. Med hälsa, mentalitet, exteriör och populationsstruktur. Och sen är det målinriktat och prioriterat för framtiden. Och det här kan man prata på länge, det kan jag lova. Men för att det ska bli väldigt konkret så är det då på rasnivå. Och de här skiljer sig väldigt mycket åt, men det, så blir det. Har man få i en ras så kanske det inte blir så jätteomfattning. Är det en större ras och kanske med större så att säga, spridning så kan det ju bli en ganska omfattande dokument. Men de brukar ligga mellan 5-10 sidor upp till det värsta tror jag ungefär 100 sidor. Och ju större är ju inte desto bättre. Ibland måste man ju också koka ner det här så att vad som är viktigt. Men det här är för oss en väldigt viktig hur vi liksom styr vår avel. Och det bara den här bilden jag tog med för att visa lite grann att avelsarbete är både hälsa, beteende, exteriör och genetisk variation. Det är de här fyra klossarna som vi hela tiden kommer tillbaka till. Vår databas är för oss en viktig informationskälla. Alla uppfödare som är medlemmar registrerar sina hundar i vår databas. Den har hundregistret, härstamningsdata, veterinärdataregister, tävlingsregister. Databasen är nu ungefär 40 år gammal. Så det är uppgifter från 76 och framåt. Så det är ungefär 40 år som ligger. Längst ner så ser ni ju då att den är välbesökt. Vår avelsdata som är den mera komplicerade, den har ungefär 1000 besök om dagen. Och hunddata som är mera, ja, man vill veta en speciell information om en viss hund. Men den används 6000 gånger per dag. Så att den är oerhört trafik. Och den är, alla uppgifter är publika. Så att allting som registreras i SKK görs är publikt. Alltså både positiva och negativa. Vi tror att det är bättre att ha en diskussion och också kunna visa på det negativa. För annars kan man inte utvecklas framåt. Tyvärr så i vissa länder så har man ju bara positiv information. Och sen får man liksom gissa vad som är det negativa. Det som inte finns, det får man väl, antingen är det positivt eller kan finnas en stor del av negativt. Men allting som kommer in i SKK så måste den som för in skriva på att den är tillgänglig offentligt. Och om ni inte varit inne, så här tog jag bara ut en bild. Så här kan man då följa höftledsdysplasi på tysk schäferhund. Och man kan hålla på i de här parametrarna, födelseår. Man kan då välja vilka år man tycker är intressanta. Vi har lite olika system. Vi bytte system till ett internationellt här för knappt 15 år sedan, 2000. Och sen kan man trycka trender och liknande. Här kan man då se hur många vi har undersökt, vilka grader vi i den här sjukdomen, eller den här diagnosen, så är det då 5 grader som vi tittar på. Hur många som är undersökta, snittålder och sen också hur många av de undersökna i den här rasen, så är det ungefär 60% generellt sett som undersökt. Vilket gör en ganska bra bild hur det här utvecklas över tiden. Och här finns det för armbågar och man kan hjärta och man kan gå, det finns en mängd olika, man ska inte. Men är ni intresserade och tittar vidare så gå in på skk.se och e-tjänster och avelsdata. Så måste ni få en inloggning, det tar ungefär 5 sekunder. Sen är ni inne och sen kan ni grotta er och bli fast några timmar där. Om ni tycker om statistik. Andra sätt vi får information av, det är förutom våra genetiska hälsoprogram, det är försäkringsdata. Vi jobbar mycket närmare Agra som är då. Det är försäkringsbolag som är marknadsledande på hundförsäkring. De har lite över hälften av Sveriges hundar, eller de hundar som är försäkrade som marknadsandel. Vi har hälsoenkäter, register hos ras- och specialklubbar, uppfödarnas egna iakttagelser och information från valpköpare med olika typer av enkäter. Tittar vi på våra genetiska hälsoprogram så har vi fysisk hälsa, skelett, ögon, DNA-tester etc. Vi har mental hälsa, mentalbeskrivning, vallningsprov, jaktprov och avelsprogram på populationsnivå. Det är begränsande avning av avelsdjur, tikar, men vi är även på hanosidan, vissa raser där man inte får ha fler än ett visst antal kullar. Små raser eller raser där vi har hamnat i väldigt smala avelsbaser så kan vi mönstra in från andra raser och rasinkorsningar. Genetiska verktyg, ni känner
till då att, att hundens genom är då kartlagt för ja, knappt 10-tal år sedan. Och det som framförallt här är SLU, satsar, vi satsar ganska mycket pengar. Den här gruppen är, tillhör väl en som forskargruppen, en av världens ledande grupper. Vi har, och det är framförallt med att man har nu det genom och kartläggning av det och sen tillgången till SKKs databas och framförallt Agras databas, vilket gör att vi, många forskare här är ju direkt uppkopplade mot SKKs datorer och hämtar hela tiden information i sina olika forskningsprogram. Men som sagt, med det här så har vi fått en hel del nya DNA-tester som underlättar avelsarbetet väsentligt. Vi kan ju väldigt tidigt konstatera att kommer den här hunden bli sjuk eller en anlagsbärare, ska vi fortsätta med den här. Det andra det är att olika mutationer orsakar samma liknande sjukdom i olika raser. Informationen är inte alltid tillförlitlig i de här testerna. Den kanske tagits fram på en amerikansk population. Och den stämmer inte alls över, kanske alltid är överens med det här. Man överdriver eller fokus på väldigt specifika, väldigt udda, men som kanske någon promille av hundarna har. Och sen glömmer man bort det som är kanske betydligt viktigare. Och det kommer ju oerhört nya mycket sådana DNA-tester. Om det kommer kanske inte en om dagen, men det känns så att det kommer minst en i veckan. Och sen liksom att hålla, hänga med här och försöka liksom ge rätt information till våra uppfödare och rasklubbar. Vad är intressant och vad är ointressant? Vad kan man bara bortse ifrån? Agra, som har då ungefär en tredjedel av Sveriges hundar då försäkrade eller i sina databaser. Den skadestatistik som kommer in, vad hundarna vårdas för och respektive avlivas för, sammanställs i de som kallas Agra Breed Profile. Vi har ungefär sådana här informationer för ungefär 100-tal raser. Man måste ju upp en viss volym för att det ska vara någorlunda statistiskt säkert. Här då... hjärtproblem som jag vet att några forskare här ser, väl känner till, så ser man ju då att i den här rasen så är det ju hjärtproblem, det är det absolut viktigaste. Och då är det liksom att ha bäst att ha fokus på det och jobba på dem. Vi har haft olika avelsprogram, man kan inte säga att vi har varit lyckade, för det är inte ett helt lätt problem. Att liksom, den här sjukdomen uppträder ju sent i hundarnas liv och då har de tyvärr ofta gått i avel. Och det hittar olika sätt att liksom, hur får vi snabbare veta att den här hunden har ett hjärtproblem. Men det här ger oss en bra bild på liksom vad är viktigast i den här rasen. På motsvarande finns det också på livsidan. Domaranvisningar som jag då berättar om som växer mot våra domare. Och där man går ner på rasnivå då, och pekar ut i den här rasen. Tar vi mops, ja det är korta nosar och det är näsrynkor och liknande. Det är det ni ska titta på. I pekines så är det här ni ska titta på. På engelsk bulldog så är det här ni ska titta på. Alltså, och se till att inte premieras. Och som sagt i år då så har vi lyft upp den här. Den har funnits i lite olika varianter. Men det är inte bra att Norge har sin variant, Finland sin variant och Danmark sin variant. Nu har vi liksom kommit ihop och nu har vi nordisk variant. Det är lite givande tagande, men det är knappt 40-tal raser som vi i Norden bedömer som här måste vi ha ett extra fokus på. Målsättningen är ju att när vi gjorde det här 2009 och vi har tagit bort några raser, det vill säga gå rätt håll, några raser kommer till. Och så här kommer det nog se ut, ungefär vart 15 år när vi reviderar så ser vi olika typer av trender. Våra domare tycker att det är väldigt bra dokument att jobba med och våra uppfödare få den informationen. Här handlar det också om att inte bara tala om vad som är dåligt utan tala om vad som är bra. Så man kan gå vidare på det. Beteende. Dagens samhälle ställer höga krav på att ska fungera i olika situationer. En brukshund måste klara mentala påfrestningar. Och det är en viktig djurskyddsaspekt. Och det är lite olika grupper. Hundägaren förstår sin hund. Uppfödaren, avelsmål, avelsutvärdering. Vad är det vi vill sträva mot? Och rasklubben, där är då mer att hålla koll på vart går vår ras. Och otrygga hundar är ju ett dåligt djurskydd. Och det här har utvecklats. Det här är teknik jag tog med den här. Det här är helt digitaliserat idag. Våra domare går med en liten telefonliknande app. Telefon och sen en liten dator registrerar in det här.
Det är ungefär 400 saker man tittar på när man bedömer den här ungefär den här halvtimmen. Det här stoppas in sen i våra datorer och utkommer olika typer av spindeldiagram. Vi har utvecklat då BPH här tillsammans med forskare här från Stockholm eller från Uppsala, men även från Stockholms universitet. Som vi har startat upp nu sedan några år tillbaka. Det är alla raser. Sen gammalt har vi något som heter mentalbeskrivning hund som utvecklas för brukshundar. Det är fortfarande det är varandras syskon, de är ganska lika, men den senare är då en inriktning på brukshundar. Där har vi idag ungefär 80 000 resultat. Och används idag på olika sätt i forskning. Idag är det framförallt här, det är Stockholms universitet och Köpenhamns universitet som idag använder material ur det här och tittar på utifrån olika material. Och det kommer olika typer av spännande resultat som kommer in, kommer ut. Och jag vet att det kommer komma ytterligare material som är på väg ut och publiceras. Genetisk variation. Igen då, vi har många små populationer. Vi har sett en minskad grad av inavel under senare år. Och det kan man ju ta som ett bra exempel. Jag vet inte många, men en del av känner säkert till Per-Erik Sundgren, verksam här på SLU. Han bråkar som bara den med oss på 80-talet. Så är det i den här hundvärlden, eller djurvärlden skulle jag nog säga. Att innan vi har liksom tagit till oss forskarnas påstående så ska vi nog bråka och tycka till och stämma det här liknande. Men Per-Erik drev det här ganska hårt. Övertygade oss att det här är rätt. Och det innebär att mycket av den linjeavel, inavel som var förhärskande 50-, 60-, 70-talet har bytts ut. Och då kan man titta lite på den här då, kurvan. Det här är ju då från 90. Skulle jag ta på 80-talet så låg den kring 5% inavelsgrad. Och vi har nu gått ner och nu ligger vi för alla raser på 2. I många raser ligger vi kring 1. Och jämför man det här med andra djurslag i vårt land så är det ofta precis en tvärtom. De som följer till exempel travhästar så är ju bilden kanske 10% idag och den är stigande. Och det här är ett resultat och sen, å andra sidan, det tar tid. När man vänder om en sån här skuta så tar det 10-20 år innan man kommer ner. Nu tror jag inte vi kommer komma så mycket längre, för det är svårt att komma sen så mycket längre än kanske ner mot 1. Om man inte ska bedriva helt utav det. Internationellt samarbete. Vi är fortfarande som sagt väldigt mycket av våra raser har vi bara mindre delar av. Därför har vi liksom, som de sista 5 åren satt en mycket mer fokus på att hitta former för bättre internationell samverkan. Vi hade då bland annat 2012 en konferens här, den första då, Dog Health Workshop. Där vi samlade ungefär 150 forskare och intressenter från 20-tal länder här i Upplands Väsby. Nästa kommer att vara i 2015, det är tyska kennelklubben. Och en av de saker vi just nu driver väldigt mycket det är att skapa en webbaserad internationell plattform tillsammans med våra internationella organisationer, andra kennelklubbar och andra intressenter. Att samla information och göra en lättillgänglig kring avel och uppfödning. På ungefär motsvarande sätt som jag vet inom djurskydd. Man där Uppsala är bland annat drivande. Det är samma IT-företag. Ett holländskt som bland annat utvecklar båda webbplattformarna. Så, nu gäller det som sagt. Och det här skulle jag också... Det här, jag ville ta den här vet du, nu vändan över SKK och alltså svensk hundavel. För att ge en liten bild av vad som händer. Sen skulle jag fick jag uppdrag att fundera på vad som händer framåt och det kan ni göra för lika bra gissningar som jag gör. Utan det här är en högst personlig bedömning vad jag då. När jag satt och funderade här för 2 veckor sedan vad nu ska jag säga då så gjorde jag en SWOT-analys för mig själv. Lite om vilka styrkor, svagheter, möjligheter och risker kan jag se. Om man då tittar på hundsektorn. Så det som jag ser som styrkor då, med 30 års på något sätt bedömning eller i bagage, det är att generellt sett så tas hundar väl om hand i vårt land. Vi börjar bara titta på kattsidan så har vi en helt annan uppfattning hur vi svenskar tar hand om våra katter.
Så att det är inte så att vi svenskar har speciellt, men just på hundar tar vi väldigt hand, väl om hand. Hundintresset är stabilt över tiden. Ungefär de sista 50 åren så är det ungefär, och det är nog ganska bra att den inte varken, den blir varken poppis och sticker iväg och blir jättepopulär och sen sjunker ihop, utan den är ganska stabil över tiden. Det finns ett starkt djurskyddsintresse hos allmänhet. Det finns en stor tilltro, tycker jag i alla fall, och svenska folket till den organiserade hundsporten. Och sen har vi ändå levt ihop i 15 000 år. Och vissa forskare påstår att det här har ju även påverkat en del av våra gener. Hur vi liksom har samverkat. Men det är ju det äldsta djuret som vi har samverkat eller levt tillsammans med. Svagheter. Ja, jag tycker ju då att samhället sätter ju alldeles för lite pengar på sällskapsdjur. Lantbruk och häst får alltid mera. Och det vi kommer väl bråka om det, men det är ju en svaghet. Så att inte minst på forskningen så ser vi ju att vi har inte de resurserna. Även om vi tycker 5 miljoner per år från vår del av branschen. Så finns det ju andra delar som också sätter, men det är fortfarande mindre pengar man jämför med en del andra. Vad som kommer in i lantbruk och sporthästsidan. Det öppna Europa är bra. Fri rörlighet. Men det har också gett oss med många små nya raser. Det är fritt fram att ta vilken ras man. Och så finns ju 100 till. Så att vi kanske inte alltid tycker att det är jättebra för väldigt många. För att visst kan vara kul att tävla och vinna på en tävling. Men ska man driva av det så behöver man ha en viss population. Det är lätt att skapa nya hundraser. Designer dogs är något som vi ofta pratar om. Smått och gulligt eller hur man nu vill. Samt att inom vissa raser är utvecklingen negativ, alltså hälsomässigt. Det är lätt att missköta sin hund så att den blir farlig, vilket ökar kraven på olika typer av restriktioner. Vi börjar gå till Danmark så är 1300 raser förbjudna. Även om när man gör en utvärdering av den lagstiftningen så påverkar ju inte det effekten. För de som vill göra sin hund farlig, de gör det ändå. Sen kallar de den för något annat. Jag hade en diskussion här bara för någon dag sedan kring American Staffordshire. För tiotal år sedan så pratade vi om mördarhundar, kamphundar och pitbull och lite grann. Nu kallas alla för Amstaff. För det liknar American Staffordshire, Bull Terrier. Och skulle den bli förbjuden så hittar man väl på något nytt namn. Vi tror mycket på den lagstiftning vi har. Men som sagt, varje gång det händer en olycka så blir det ju då ofta diskussioner i media och politiskt. Ska vi förbjuda? Är det den lösningen? Vi har en väldigt bra kunskap om när hundar föds och i början vi undersöker. Det vi inte har i vårt land är att vi har ingen bra dödsfallsregistrering. Det här krävs ju att våra veterinärer medverkar. Vi har försökt, jag kan säga att vi har inte lyckats, även om vi har det som på vår agenda. Men skulle vi få till en bra fungerande dödsfallsregistrering på hund i vårt land så kan vi följa hundarna i hela livscykeln. Vi tittar på försäkringsstatistik, men de flesta hundar slutar ju försäkra sina hundar kanske när de är 7-8 år. Så det är bara en mindre, alltså det är inte hela sanningen. Så det här är någonting som vi hoppas att vi tillsammans, men det är som sagt de flesta hundar i vårt land avlivas av veterinär. Och det måste vara veterinären som frågar hundägaren. Kan jag registrera och avregistrera? Och här försöker vi hitta olika sätt om vi kan få det här. Skulle vi få det så skulle vi få ett helt unikt, en väldigt stor kunskap på våra hundar. När de föds och vi kommer att kunna följa dem hela livet. Möjligheter. Om man nu ska se det här nu eftersom ni utbildar personer ute i arbetslivet så det är att den här hobbyverksamheten som har varit utvecklas allt mer till nya yrken. Men när jag började på Kennelklubben för 30 år sedan så fanns det knappt hunddagis. Nu finns det ju inte en by som inte har hunddagis. Hundpensionat fanns inte en del. Men vi hade all utbildning av valpar, den skedde innan Brukshundklubben. Idag är det väldigt mycket instruktörer. Vårdhundar hade vi inte ens talas om. Då var det livsfarligt för man blev allergisk. Idag liksom är det ju, växer det fullt. Assistanshundar, det var bara ledarhundar. Idag kommer det mängder med nya assistanshundar. Bara för att ta några exempel. Vårt behov att tillfredsställa till oss och våra hundar skapar en allt större marknad.
Vi är beredda att betala allt mera. Vi lägger ut väldigt mycket pengar. Och det här skapar en marknad. Nya verksamhetsområden etableras där hunds speciella förmågor nyttjas. Och det är framförallt som jag säger, inom inte minst omsorgen. Ändra syn på avelsarbetet, öppna nya möjligheter. Vi har drivit väldigt mycket med alltså linjeavel, mindre populationer. Vi håller på mer och mer nu att öppna det här så att det liksom tar mer långsiktig och breddar liksom de tillgängliga materialet i vår avel. Vi har ett väldigt gott samarbete mellan hundsektorn och forskningen vid bland annat då SLU SVA, ja, egentligen ska jag säga, för att ibland vet man inte vilket, om man anser på SLU eller SVA, men Uppsala universitet, Karolinska, jag kan säga mycket av det, och jag ser ju att många forskare idag hämtar ju basmaterialet som man forskar på, men också då ekonomisk möjlighet. Och risker, det är då att en hobbyuppfödning i vårt land då ersätts med storskalig legal som illegal massimport. Vi ser det här, tittar vi nu ner i Europa, 100 000 valpar importeras till Belgien och Holland. Följer ungefär de kanaler som narkotika kommer från öst och sen sprids därifrån utöver. Vi ser bara en litet del här. Men och det här har ju EU uppmärksammat väldigt mycket, för det här är ju då puppy mills i österut, och där man skeppar in väldigt stor, ofta då internetförsäljning, hemleverans, där vi ser att allt mera där. Och sagt, är hundar uppfödda i Rumänien och Bulgarien så är de legala. Det är legalt att föra in. Man har papper. Vi kanske inte tror så mycket på pappernas tillförlitlighet, men de har ändå sitt pass och sina påstådda vaccinationer. Det här är ett allt större, som vi upplever, problem. Framförallt våra kollegor nere i Europa. Och får vi upp det här i vårt land så kommer det, då den hobbyuppfödning vi har i landet, då ersättas av en helt annan försäljning. Nya smittskyddsproblem. Multiresistenta bakterier känner ju alla till. Det kommer vi, liksom, måste vi liksom ändå börja hantera. Nygamla smittor, rabies, har vi börjat få in igen i EU. På grund av bland annat den massimporten och den ekonomiska situationen så tror jag förra året så var det 10-tal rabiesfall i sydöstra Europa. Men det är nya, alltså, smittor som vi har trott har varit borta som är på väg in igen, som vi måste liksom ta höjd på. Vår veterinärvård som övertas av börsnoterade, de är inte ännu börsnoterade, men det är väl bara i år eller nästa år. Jag tror att inom 3 år så är de börsnoterade på börsen. Och då är det andra, och vi måste ha råd att gå till veterinär. Alltså då kommer också andra vinstkrav och liknande. Det här oroar oss. Här gäller det att det blir bra och inte bara risk. Vi kallar dem fortfarande för riskkapitalister, för det är vad vi tycker. Även om ett av bolagen är våra pensionspengar. Jag tror det är 6:e AP-fonden. Men tittar vi på vad som är i USA och även England så är vi kanske inte bara positiva saker om det här. Idag som sagt, på 3 år så har 2 bolag tagit över hälften av Sveriges veterinärkår. Eller liksom veterinärvård. Och resten är kvar i den gamla då, 1- och 2-mansföretag. Felaktig hantering eller avel skapar krav på nya förbud. Och att samhällets tillsyn styrs mot sånt som är enkelt att granska och finna information. Det är så här, vi har en väldigt öppenhet, men det är ju tråkigt om samhället bara sysslar att titta på det och glömmer bort, som vi upplever ibland, det som hundar som ställer till det väldigt mycket, inte minst i våra storstadsområden, där hundhållningen, det är unga grabbar som ska ha det som förlängda, förlängda grejer. Har det och jag ser ju då till exempel jag är ordförande i Hundstallet i Stockholm. Och bara på några år så har vi omhändertagit 350, vad man kan kalla för pitbullterrier. Och de flesta har ju använts som vapen. Och det skapar ju då ändå tryck på att ska man inte förbjuda det eller något liknande. Så att, och tyvärr så sysslar ju inte samhället så mycket med den tillsynen. Den här avel bedrivs ju av 14-åringar som säljer på Blocket. Och det som är helt annorlunda än det jag har nu stått och pratat om. Men det är också en verklighet vi har i vårt land. Så, det var många bilder. Åke varnar mig, det blev många bilder. Men, och jag tackar Sofia som jag fick låna många bilder av.
och ändå skala bort minst hälften. Jag hoppas att det här har gett lite grann. Det här sista var mina personliga då, bedömningar om vad jag kan titta lite grann framöver. Och en liten beskrivning vad den organiserade hundsporten sysslar med just nu. Tack så mycket.